känns jäkligt kul. En sån stor klubb och självklart skönt att vara tillbaka i Stockholm. Och jag känner att det är ett bra steg för mig. Och jag känner att Bayern är på väg uppåt också. Och tror att vi kan göra något stort tillsammans. Alltid varit tufft att komma till Tele2 liksom och mötas av den 12:e spelaren också. Så att, nej, men alltid tuffa matcher, det är det jag skulle säga. Nej, men det var att kolla på matchen igår och det var väldigt roligt. Vi bjöds på 8 mål, så det säger väl sitt. Ser väldigt positivt ut och inramningen självklart, de var på topp. Nej, men jag hoppas att jag kan bidra med mycket på planen och självklart kanske lite omklädningsrummet. Man fyller 30 år i år. Så hjälpa de yngre spelarna och ja, kanske komma in med lite karaktär också. Och det kommer bli en riktigt rolig resa hoppas jag. Och jag ser fram emot och börja köra igång redan nu. Alltså jag är väldigt snabb och stark och bra defensivt. Sen har jag kanske det pannbenet som många snackar om. Så det är många som lyfter fram det också. Men sen tycker jag att jag är en bra fotbollsspelare också. Jag tycker att jag har ett bra tillslag på bollen, bra passningsspel. Jag har skrivit på för 3 år och jag hoppas självklart få uppnå ja, men de högre placeringarna i Allsvenskan och hoppas på ett Europaspel också. Jag var med i ett Europaspel med Elfsborg där vi inte kunde kvalificera oss till gruppspelet, men vi hade 3 stycken kvalmatcher och jag vet hur kul den resan är. Så jag hoppas på det. Nej, men det känns riktigt skönt faktiskt. Familjen är nära, vännerna är här. Nej, men det känns bra. Det känns som att skönt att vara hemma. Ja, det kommer vara mäktigt. Som jag sa innan, man har bara spelat emot dem innan och det ska bli häftigt och nu får ha dem i ryggen istället. Kommer verkligen kriga för den grönvita tröjan alltså.